bara kolla hur långt. Håll nere aktivt om du kan. Men alltså va? Ja, jag går och håller dropp. På riktigt, hur fan går det där till? Jag dör alltså. Jag vet det lite. Han heter Kalle enligt hans profil, så jag ska bara fråga nu. Vanlig fråga. Inga arbetar där frågan. Det är bara en helt vanlig fråga. Ja, vi är väl klart då. De smokar PKB utan Keb båda två. En upper. Död lower. Ja, men vi har två AFK. Det var ingen upper, han drog. Det var en upper. Bra sålt. Nej, vänta, de hade Berettas. De hade, oh my god. Vad fan gör han i CT? Oh my god! Va? Jag gick in i CT-spawn och kollade, så stod han bakom mig. Nu ska jag joina hans Twitch. Ingen vet, vi är klart, vi skiter. Va, nej men va fan, jag drog ju precis. Alla är min. En är ju main. Fuck it då. En är ute i sight. Det är ingen som fiber här. Isade du igen? Nej, det var bara fyra. Bara för att det är, då är det inget bra. Nej. Janna, det blev arg. Du med. Kod. Den där var efter livet. Wow. Och nu vet jag att man kan göra sådär. Fan vad smart. Det är smoke dive. Han håller orange tåg. Han håller upp. Du såg ens mig, jag var crouchad. Han hittade sin. Han var uppe på lådan. Ja, det är bra. Där har vi ett lejer. Exakt. Vart är det eget? Vart dog är det strong? Vi har gillat precis utanför bilen i Horsu. Och han ser dörren. Tryck. Oh my god, what the fuck? Så det var tur vi hade. Jag kan inte sätta den här efter crouch. Vad är det för crouch? Love, nu får du sluta atta dig. Han axade mig från CT. CT AVP. Ja, jag... Ja, det är på sajt. Jag trodde båda var CT. Det är inte jättebra. Jävlar, vad vi kallade. Jag har fått mummet alltså. Jag har fått mummet alltså. Han isade ju. Det är fan B. Jag sa att det var B. Gift Ace. Men det, jag baitade inte alls. Men han är i smoken. Oh my god. Jag är vit B. Jag vet inte. Det är kort. Han är uppe i sight. Han är pillar. Jo, men jag höll ju kniven. Oh, jävlar. Jo, de köpte. Ja.
Hej. Ta highway också. Hur fan ska jag hålla highway? Vänster sida. Oj, alltså. Jag dödar den på nu. Oj, jag är i spawn. Vad fan är de?